av det här kommer i min predikan idag. Och tema jag har valt för den här söndagen, det är saltet och den helige ande. Vi kommer in också i predikan om helgelse. Det finns två bibelord som jag vill lyfta fram innan jag går in i predikan. Och det ena är ifrån Josua bok, det första kapitlet, och ifrån vers 5. Ingen skall kunna hålla stånd mot dig så länge du lever. Jag skall vara med dig som jag var med Mose och inte svika dig och inte överge dig. Var tappra och var stark. Du ska göra till detta folks egendom det land som jag med ed lovat att ge deras fäder. Så var tapper och stark. Följ troget den lag som min tjänare Moses gav dig. Vik inte av från den åt vare sig höger eller vänster. Så får du framgång i allt vad du gör. Ha alltid denna lag på dina läppar. Läs lagens bok dag och natt så att du troget följer allt som står skrivet där. Då kommer jag allt du gör att lyckas och du får framgång. Jag har ju sagt, var tapper och stark. Låt dig inte skrämmas och bli inte förskräckt. Herren din Gud är med dig i allt vad du gör. Vilka trösteord ifrån Gud. Det här man säger det här också. Ha alltid denna lag på dina läppar. Alltså Guds ord ska andas ut från våra läppar. Det andra bibelordet är ifrån Uppenbarelseboken 22 kapitel ifrån vers 19. Och om någon tar bort något av orden i boken med dessa profetior ska Gud ta ifrån honom hans del i livets träd och den heliga staden som står som i denna bok. Han som vittnar om detta säger: ja, jag kommer snart. Amen. Kom, Herre Jesus. Jag sa, om någon tar bort något av orden i boken. Det är många som tar bort ord i boken idag ifrån Bibeln. Och så lägger man till något annat. Och det blir ingen välsignelse. Och då säger Matteus 5. Ni är jordens salt. Om salten mister sin sälta, vad ska jag få det salt igen? Det duger inte till annat än kastas bort och trampas av människorna. Och vi lider idag av en andlig brist. Men materiellt sett så har vi det ganska bra. I Johannes 5 så står det: eftersom alla är födda av Gud besegrar världen. Och detta seger som har besegrat världen, det är vår tro. En kristen människa kan aldrig trivas i nederlag. För vi är födda till seger och vi är kallade att gå ut med evangeliet. Matteus 10:1 talas om, han kallade till sig de 12 lärjungarna och så gav han dem makt.
över orena andar så att de kunde driva ut dem och bota alla slags sjukdomar och krämpor. Och så säger Markus 9, 49 och 50. Ty alla ska saltas med eld. Men om saltet förlorar sin sälta, hur ska jag då få det här saltet tillbaka igen? Hur gör vi då? Jo, bevara er sälta och håll fred med varandra. Och finns det ingen sälta i våra liv, då är det också lätt att det dras kraft ifrån oss. Vi sjunger ibland en sång. Det finns kraft ut i källan av blod. Och det är där vi har vår källa att åberopa Jesu blod som brann på Golgata kors. Men då säger Paulus i Romarbrevet 8. Den som är kvar i sin kötsliga natur kan inte behaga Gud. Och Efesierbrevet tar upp det här i 4:e kapitlet. Lever du jag i glädjen, i smörjelsen, då behöver vi inte vara rädd för att det drar kraft och glädje från oss. Därför att den helige ande kan bara välsigna det som har Jesus som Herre. Det kan finnas ambitioner, stolthet, synd och elakhet. Och kötslighet och fördomsfullhet. Som vi måste ändra på så att den helige ande kan leda oss. Han kräver inte att vi är fullkomliga, men överlåten. Och helhjärtade. I Johannes 7 så talar Jesus om strömmar av levande vatten ska strömma ifrån det inre. Och det är att upptäcka det andefyllda livet. Det handlar om kallelsen till heligt liv. Men vad är då helgelse? Jo, det är ett liv som fungerar som det ska. För Gud vill inte vänta på oss. Och redan här på jorden så vill han göra oss så heliga han kan, bara han kan. Han vill helga oss. Han vill göra oss lika honom. Men saken är den att det är synden och ondskan som håller oss tillbaka. För att kunna blomma ut. Från att bli det egentligen vi är skapade till. Genom att vi blir mer och mer lika Jesus så blir vi också mer unika oss själva. Och det handlar om att mer jag ger honom hjärtat och låter honom förändra det. För Gud vill ha våra hjärtan, inte våra gärningar. Det är genom hjärtat som han i oss kan skapa något vackert. Den heliga glädjen är ett av de vanligaste kännetecken på den som vandrar i andens kraft. För Gud älskar oss så mycket att han själv gick in i vår värld och bröt denna förbannelse. På korset tog han all ondska på sig själv och vann en total seger över den.
Den heliga glädjen är ett av de vanligaste kännetecken, som jag sa nyss, på den som vandrar i andens kraft. Men vad är då förklaringen till det märkliga som hände i Amerika 1906? Det inflytande som Seymour och hans Azusa Street-mission fick. Förhållanden där var exakt motsatsen till dem som brukar anses avgörande för att något ska bestå. Ett ögonvittne sammanfattar så här. Ingen körsång. Inga kollekter tas upp. Inga annonser. Inga kyrkliga organisationer står bakom. Det började med bönegruppen. Kände sig manade att bilda en helgelseförsamling. Och det blev ett intensivt andligt sökande. Och den 9 april 1906, dagen efter palmsöndagen, så kom ett andligt genombrott. Och efter några veckor av helgelsemöten for den första missionärerna till Skandinavien, Indien, Kina och Afrika. Det som hände då, det gör att pingstens budskap får oss att älska Jesus mer och älska våra syskon mer. Vem är rädd för det här? Jo, det är djävulen själv. För han blir ju inte glad över sånt när vi får älska varandra och känna frid i våra liv. Men om det finns synd och hårdhet i ditt liv och fördomar som du kanske trivs med, som passar in i din livsstil, så utgör dessa hinder ett hinder för den helige ande. När du blir fylld av den helige ande, så vill du dela med dig av din tro till andra. Den helige ande kan hjälpa dig att sprida din tro. Paulus säger i andra Korintierbrevets tredje kapitel, där han talar om andens tjänst. Den helige ande är känslig. Man kan likna honom vid vatten. Och vattnet rinner och är väldigt formbar. Och det finns ingen känsligt med vatten. Utan du kan hälla vatten som du vill, spola i burkar och så här. Men även den helige ande är känslig. Men vi kan tappa känsligheten och bli stränga, orubbliga och stela. Vi måste alltid ta tid att korrigera oss. Korrigera oss efter kompassen. Och när du lyssnar och ger den helige ande rätt och vänder om, så låter han sin ande flöda för dig. Visst är det glädje när en människa blir frälst och får ett nytt liv med Jesus Kristus. Men innan Gud ger den gåvan till en människa, så måste hon konfronteras med sin synd. Vad innebär då att förkunna ett fullt och rent evangelium? Jo, det är Gud med på ett alldeles särskilt sätt. Genom den heliga ande. Och där det blir så att det genom den heliga ande får tala till oss.
så kommer vi också övertygade om att det blir en överbevisning om mitt liv som att jag är en syndare. Det blir en vilja till omvändelse, överlåtelse, blir en konsekvens av vårt liv. Och då blir det en kronan på verket. Att vi blir förklarade rättfärdiga och får bli Guds barn ses som nya skapelse. Det blir det som vi längtar efter. Att vi blir förklarade rättfärdiga och blir Guds barn som nya skapelse. Och det har vi sett här i kåren. Att det har blivit nya barn, nya skapelser i Kristus. Och det är en glädje hos Gud. Och vi har hört det också vittnesbördena och läst om det. Och Johannes säger 16:8. Och när den helige ande kommer ska han överbevisa världen om synd, rättfärdighet och dom. Och sen finns ett annat ord som omtalas väldigt mycket i Nya testamentet. Ordet omvändelse, som förekommer 50 gånger i Nya testamentet. Omvändelse och lärjungaskap innebär alltså att vi ska lägga hela vårt liv i Guds händer. Och det kan vi göra bara att vi är beroende av den helige ande. Och att vi saltas med eld. Så att det inte drar kraft ut ifrån våra egna liv. Och det kan vara lätt i vardagen att det drar ut någonting. Man blir lite halvljummen på något sätt. Och det är en fara. Vi måste alltid ta, som jag sa tidigare, korrigera oss efter kompassen. Men här gäller att vi är ödmjuka. När du lyssnar och ger den heliga ande rätt och vänder om, så låter han sin ande flöda över. Ja, ni som har upplevt det här, hur det kan bubbla upp inom oss. Och vi får uttrycka vår glädje till Gud på olika sätt. Och då säger Jesus så här i Uppenbarelseboken 22, 16 och 17. Jag, Jesus, har sänt min ängel till er för att vittna om detta i församlingarna. Jag är skottet från Davids rot och hans ättling. Den strålande morgonstjärna. Och anden och bruden säger, kom. Och den som hör det ska säga, kom. Och den som törstar ska komma. Och den som vill ska fritt få dricka av livets vatten. Vi har en utmaning idag, du och jag. Att komma till den levande källan. Det är allt för många människor som är i fel brunnar. Och gräver på fel ställe. När vi kan få komma till Jesus. Och få dricka ur den källan som han har skapat. Och det ska fritt få dricka där. Och det kostar ingenting. Det kostar att vi överlåter oss och är beroende av den heliga ande. Och det är också att vara i helgelsen. Ett liv som fungerar som det ska. Amen. Ja, Jesus, vi tackar dig, Fader. För att du älskar oss, Herre. Vi tackar dig, Herre, för att du vill fylla oss med nytt levande vatten som flödar ifrån dig. Vi ber om ditt beskydd, Herre. Att det inte ska nå ovidkommande röra vid våra hjärtan.
utan du ska fylla med glädje och kärlek, nåd och kraft, Herre, i våra liv. Där det kommer en ny glädje, Herre, där vi känner att där finns det hälsa, där finns det liv och kraft. Det finns ingenting som drar bort ifrån dig, Herre. Utan vi kommer närmare dig genom den heliga andens hjälp. Herre, var med oss denna gudstjänst nu, Herre, resten av tiden. Styrk oss och fyll oss, Herre, med din nåd och kärlek. Välsigna var och en som är här, Herre. Låt dem fyllas nu, Herre, och få en längtan, ännu starka längtan, att komma närmare dig. Herre, låt våra liv saltas med eld så att det inte drar ut kraft ifrån oss. Utan låt din heliga ande få komma starkt över oss var och en. Jesus, vi prisar dig, Herre, för din nåd. I Jesu namn. Amen. Ooh.